I den här uppgiften så ska vi räkna ut tröghetsmomentet för den här sammansatta profilen. Den består av två rektanglar, en här och en här. De har gemensam tyngdpunktsaxel. När man har gemensam tyngdpunktsaxel, då använder man då kan man bara summera tröghetsmomentet för respektive del för att få det totala tröghetsmomentet. Och det brukar man skriva så här. Den totala tröghetsmomentet, alltså i tot, jo, det är i 1 plus i 2. Då kallar vi den här delen för 1 och den delen för 2. Tröghetsmomentet för ett rektangulärt tvärsnitt, ja, det kan vi slå upp i formelsamlingen. Det ser ut så här. Basen gånger höjden öppet till 3 delat på 12. Det hittar ni i formelsamlingen sidan 15 kan man slå upp det. Ja, börja med den här då. Ska vi räkna ut dess tröghetsmoment. Den kallar vi då för I1, eftersom den första delen. Jo, den var ju basen gånger höjden öppet till 3 delat på 12. Basen på den här, 40. Höjden, 25. Och dela på 12. Slår det på miniräknaren så får vi detta till 52,083 millimeter. 84, enheten på det. Tröghetsmomentet för den andra. Samma uttryck, basen gånger höjden på 3 delar på 12. Sätter in våra värden. Den är 30 bred, höjden på den är 15. Dividerat med 12. Och det här blir då 8437. Det totala tröghetsmomentet får vi nu genom att summera de här två. Så i total för hela profilen då, I1 plus I2 lika med. Så skriver vi upp här vilka resultat vi fick. Och när man summerar detta så blir det då 60520 millimeter uppe till 4. Nu kan vi räkna ut vilket böjmotstånd den här profilen har. Och det gör vi med hjälp av den här formeln. Böjmotståndet är I genom E-max. Och E-max, det är alltid det största avståndet i profilen från tyngdpunktsaxeln ut till kanten. Och då har vi två stycken avstånd vi ska jämföra. Vi har dels härifrån till hit. Ja, det måste ju vara 15 delat på 2, alltså 7,5. Eller härifrån och upp hit. Och det är ju 25 delat på 2, alltså 12,5. Och det är ju då större. Så det här avståndet här, det blir E-max. I det här fallet. Det var då 12,5 mm. Så då kan vi sätta in det här. 60520 dividerat med 12,5. Och detta blir lika med 4841 mm uppe till 3. Så. Då var den här uppgiften klar. Hej då!